Ja, nu sitter vi här med Jojo Wadenius. Ja, visst. Inför konserten på Makeriet. Precis, vi spelar ikväll. Ja. Ja, och det är med Cleoband. Cleobandet kallar vi oss för vi gjorde en platta som heter Cleo för en 30 år sedan, lite plus. Med Per Lindvall på trummor, Lars Larry Danielsson på bas från Danmark och Jesper Nordenström på keyboards. Och moi. Ja. Ja, det är väl, om man skulle säga lite grann, det är väl det är ju rätt så många Grammys inteckningar på scen en sån här kväll. Det är det säkert alltså. Jag vet inte hur många de andra har, men de är ju med på en massa, alltså det är helt klart alltså. Per är säkert med på betydligt fler än vad jag är liksom, så att det... Ja, han har ju varit produktiv, det får vi väl säga. Ja. Det brukar vara halva rummet är fullt i trumslagare som kommer i alla fall, vad vi än spelar. Så är det. Ja, vad blir det för typ av musik här nu ikväll? Det blir instrumentalmusik och det blir ganska varierat. Det är inte så mycket teknikbögeri utan det är mera melodier och svänga. Och sen så rör vi oss då lite fusionhållet, lite bara vackra melodier ibland och råsväng ibland liksom. Så det får vi se. Det är inte helt hundra lagt va, även om vi har ganska solida arr på låtarna i ramen på något sätt som vi rör oss inom va. Ja, men det blir ändå en hel del känslan av för kvällen och vad. Ja, absolut. Det är väldigt viktigt att man får en känsla av publiken och det är hur viktigt som helst. Och det är alltid kul att spela på såna här ställen. För det är ofta så är publiken väldigt nära. Va? Så det är skönt. Ja, precis. För det är ju ingen hög scen eller någonting. Utan det är ju, nere på golvet. Absolut. Ja. Ja, så länge de inte sitter i knät på en så är det bra. Ja, jag var på någon konsert där bandet sa att så länge publiken inte är fler på scenen än vi är så är det helt okej. Okay. Ja, precis. Ja, visst. Jo, men det har man ju varit med om. Fast det var ett tag sedan nu alltså. Ja, på tal om så här, för ett tag sedan, har du något rolig anekdot att delge från någon spelning någonstans? Kanske Örebro? Anekdot från spelning? Jag vet inte. Nej, inte precis så där. Alltså, det roligaste som har hänt på... Det var ju när jag fick ett mejl när jag fyllde 70. Det är ju nu 4 år sedan. Liksom. Jag var en kille som jag brukade jamma mycket med på 60-talet. Och vi gick hem till hans farsa och käkade efteråt mackor och te och sånt där som han gjorde på den oskyldiga tiden. Liksom. Och sen 30 år senare skriver han, så kommer han hem till sin farsa och så frågar han, du, vad hände med den där killen Georg? Jag pluggar ju medicin då. Va? Han som skulle bli läkare. Och säger, nej, säger min kompis då. Han har blivit musiker på heltid nu och han har jobbat med dem och dem. Och de räknar upp alla som jag spelar med i Amerika och i Sverige och allting. Och lite småstolt att vi känner varandra och sådär. Och så säger farsan, ja men vad synd. Och han som verkar vara en sån fin kille. Ja, men det är väl lite grann musikerns lott att vad ska du bli när du blir vuxen då? Ja, i Sverige är det det. I Frankrike när du säger att du är musiker så bugar de så här och är väldigt respekt för att man är kulturarbetare. Det är någonting som verkligen uppskattas och sätts pris på. Så det är olika kulturer på olika ställen liksom. Ja. Ja, alltså på något sätt känns det ändå som det är lite vändning. Jag blir bättre nu än vad det var förr, ja, tycker jag. Ja, hoppas det. Man vet inte. Alltså, jag ska inte klaga. Jag möts av så mycket välvilja och kärlek överallt. Så att jag menar inte alls att säga att det inte är så. Liksom. Det är fantastiskt. Mm. Ja, blir det några barnvisor ikväll? Eller? Nej, inte ikväll. Det blir det inte. Nej. Ikväll spelar vi instrumentalmusik. Mm. Ja. Ibland så, även med det här bandet så kör vi barnvisor, men då är det rubricerat som en familjeföreställning, så där barn i alla åldrar kommer och sådär, så att det är kul. Ja, ja, men får önska er lycka till för ikväll och så. Tack. Ja, får vi hoppas på det. Vi kör hårt. Det räknar jag med. Ja då, vi är hjärnet. Absolut, det är jättekul alltså. Ja, tack så mycket. Tack så bra, tack.